mellersta Piteälven. Christer Holmberg och Johan Sandlund ska ta oss och Västerbottens killarna Kent och Mattias på en drifttur nerför älven. Den välkända flugfiskaren Åke Bodéns gamla träkoja står fortfarande kvar vid stranden som ett minne av en färgstark herrfiskare. Ja, man kan säga att vi är ju den steniga berömda Piteälven. Strax nedanför Lutton. Och nu är vi då i Bomsele och här har vi fiskat ett antal år. Driftingfiska gör vi här. Och i huvudsak efter harv. 9% är ju faktiskt harvfiskare som kommer hit. Men det har ju blivit så naturligt också, för det har ju varit ett klassiskt harvvatten. Ja. Och det har marknadsförts som harvvatten hela Piteälven egentligen. Ja. Sen har ju fisket förändrats ganska mycket de sista 10 åren. Då, tack vare Piteälvs ekonomiska förening som har hållit i en restaurering av älven. Alltså det vill säga man har plockat bort en massa stenkister och öppnat upp lekplatser och allting. Och det ser man ett bra resultat av idag. Här delas älven i 3 vattenvägar. Sörgrenen, mittgrenen och framgrenen. Vi virvlar ner i den i mitten och stannar till på en liten flat stenhäll mitt ute i älven. Strömmen är snabb med några mindre herrarbiter. Kent får till och med en liten öring. Som sagt, Piteälven är ett herrvatten, men en och annan stor öring på över 10 kilo fångas varje år under mörka augustinätter. Men framförallt då i de stora sjöarna på Drag och Wobbler. Ett stort risbo i en kraftig tall skvallrar om fiskljuset. Och så kommer mamma med 2 ungar och tränar flygning. Det är bara att stanna upp i fisket och njuta av naturens vingslag. Efter en mängd strandhugg så går vi i land och forcerar myrmark och stenhällar för att fiska i sörgrenen. Det märks att den kalla sommaren med högt vatten har satt sina spår. Torrflugorna byts ut mot förtyngda nattsländelarver. Och vi ser en del fisk, men inte några bamsingar. I alla fall inte än. Nattsländekläckningar verkar funka hyfsat bra ändå. Just hittills i år så har det varit jäkligt dåligt med kläckningar generellt. Vi har haft kall sommar, jättehögt vatten. Vårfloden kom för 2,5 veckor sedan. Men annars är det den klassiska som gäller. Med nattsländer, typ av Europatorva. Myrar är ju klassiska här också. Även vanligt klassiskt harvfiske, alltså med nymfiske. Men jag föredrar att fiska ibland med en stor fluga. Typ bullybagger. Och då, ibland hugger det på dem, även större. Den här turen handlar inte om forsränning, men visst kittlar jag lite extra i magen när vi dansar nerför en av de otaliga strömmarna. I den här delen av Piteälven krävs båt för att komma åt alla strömpartier och inbjudande nackar i älvgrenen i mitten. Ja, visst blev det hugg. Många hugg. Men den här var inte stor. Den som stillbildsfotografen Svante Harström fick. Men det ska den bli. När den nu får simma vidare. Kent prövar lite längre ner mot nacken. Lite nattsländervarianter som Streaking Caddis och sen blev det lite förtyngda nattsländelarver och till och med en muddlerminne och en fiskyngelimitation. Och det ger resultat.
Längre ner i strömmarna, i närheten av vår slutdestination, blir herrfisket riktigt hett. Ja, i alla fall, det blir hett på land. Vi glider förbi en stor hyggesbränning som ska skapa förutsättningar för ny växtlighet. Själv har driftfisket efter det här gett oss nya kunskaper om Piteälven och harrfisket och gett oss många trevliga minnen och skratt och trevlig kamratskap i skuggan av flugspöts svepande kast.